Jag flyttade till Skellefteå år 2011 på grund av mina studier. Jag har alltid gillat industri och teknik, och Skellefteå också har en teknisk utbildning, maskinteknik, som jag är mest intresserad av. Livet på campus, det var väldigt familjärt. Det är inte jättestort, och det jag ser den som en fördel. Vi samarbetade och vi kände varandra väldigt väl, och vi hade väldigt nära goda kontakter med våra lärare och ansvariga på olika kurser. Lätt att träffa och lätt att kommunicera. Det gick jättefort att få bostad. Skellefteå ger bostadsgaranti till studenter, och det är inte många städer som erbjuder den där chansen. Efter en och en halv dag hade jag lägenhet klart och skrivit under avtalet. Kontakten mellan studenter och företaget var väldigt bra, och det är tack vare universitetet som bjöd in olika företagare som berör vår utbildning. Och under utbildningen hade vi två olika utvecklingsprojekt, och då kunde vi ta ett verkligt fall, tekniskt problem från ett företag, och utveckla vidare. Efter utbildningen, alla mina kompisar och jag själv också har fått jobb. Jag jobbar på Franke Futurum som en konstruktör och utvecklare, och just nu är jag i mitt femte år. Jag trivs jättebra. Efter studier har jag stannat, och jag har planer att stanna här. Och i och med att vi har en teknisk universitet i stan på Skellefteå och håller på att växa inom industrivärlden. Den där är en god chans att vara i Skellefteå, att studera inom teknik och jobba inom teknik.